despacito. Quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto. Hej, välkommen till min kanal. Idag blir det en till vlogg. Jag vloggade igår också så jag kan lägga den uppe i ett. Idag är det lördag och min mamma ringde och väckte mig typ klockan 12. Jag vet att det är jättesent, men ja, jag var trött. Och undrade om jag ville följa med ut till Höga Kusten och äta på, det är nog fiskställe, jag vet inte. Vi ska åka och äta lunch i alla fall. Och då så har jag frågat morfar också, han vill också följa med. Så det blir mamma, pappa, morfar och kanske min lilla syster och så jag. Så klockan är typ, den är nästan ett. Så vi ska alldeles strax åka. Så att jag har bara fixat, ni fick inte vara med när jag fixade mig. För det var exakt samma som igår. Alltså sminket, jag hade inte orkat tagit bort det. Jag vet att det är skitdåligt. Men jag hade inte orkat tagit bort det igår. Så jag bättrade bara på det från igår. Så ni kan kolla på gårdagens vlogg då. Ifall ni vill se hur jag gjorde sminkningen. Och samma med håret. Jag har gjort samma hårfrisyr idag också. Förutom att jag tog en annan rosett. Igår hade jag ju en med blommor och nu har jag en grå. Vänta, ni ska få se. Jag ska se om jag kan visa lite. Kolla, nu ser ni kanske färgen på mina kläder bättre. Hej, jag står ute och väntar på mamma och pappa och morfar nu att de ska komma hit. Vad mycket skugga jag får i ansiktet. Kolla, här är min cykel. Visst är den fin? Det är rosa och turkos. Men kolla, fåglarna äter upp morfars ljus. Vad du har tråkat det då? Nu är det inte lägga upp på din. Va? Maränger, glass till jordgubbsglass, chokladglass och melon och mangoglass. Och frukt och lite paj i torskrabbel. Hej, vi var ju på ett ställe som heter Fiskarfänget i Norrfällsviken då och åt. Det var så här buffé, så att det var först, jag tog en massa fisk och sen så var det fläskfilé med potatisgratäng. Det fanns också andra saker, typ köttbullar och sånt där. Men, och sen till efterrätt så tog jag marängen och det där var jätteroligt, det var jättegott. Och där jag tycker det var så häftigt så fanns maränger och det. Och så fanns det glass och det fanns chokladpudding och massa grejer. Men ja, nu tänkte jag följa med. Vi ska skjutsa min lillebrorsa typ några mil bort. Så jag ska följa med han och mamma och kanske min lilla syster. Så vi ska bara åka bil ett tag till. Hej, vi är i Näsåker. Man brukar kunna kolla på hällristningar. Det finns några här nere tror jag. Och vattnet är på så det är så här. Alltså vi är bara här för att vi lämnade min brorsa. Men då tänkte vi gå ner och kolla det här ändå. I'm the one, yeah. I'm the one early morning in the gun. Det här var det jättemycket hällristningar. Vi tänkte fortsätta och kolla lite ner. Okej, man får inte trampa på hällristningarna. Titta, här är några fler. Det är där ute också. Ja. Så där borta är det också. Ja, de är ute. Deras affär stängs så vi ska gå på macken. Sen så vill jag åka på affären för att jag vill handla några saker. Jag behöver storhandla mat också liksom, men det tror jag gör imorgon istället. Därför det blev inte så att vi äter tacos idag utan det blir imorgon istället eftersom att jag redan äter buffé och så. Och det är så sent nu när jag kom hem. Jag vill köpa lite. Ja, men jag åt en milkshake på när vi var på Gröna Lund i alla fall som skulle smaka maringsvish. Och den var superduper god. Den smakade mest liksom banan och så lite choklad och så var det maringer uppe på typ. Så då funderar jag på att köpa i alla fall chokladsås och banan. Och så har jag vaniljglass. Och jag måste ge slut på min vaniljglass för att det paketet, det var så här 2 liters paket. Jag har ätit upp mycket av det. Men det tar så jäkla stor plats i våran frys.
Och vi har så lite plats så att det är bättre att jag är slut på den så att jag kan ställa in någon annan glass. Nej, men så jag vill köpa en annan sort att ha och kanske någon mindre då, så att vi får också plats med mer mat liksom. Jag har suttit och redan. Klockan är 9:20 så det stänger om 40 minuter på affären så att jag ska höra snart ifall vi kan åka. Och förresten tog jag ringar idag också men nu tog jag andra. En med hängande typ och så är två på ett finger och sen de tre. Kolla där i mitten, en uggla är jättesöt. Ja, men ja, jag kommer nog åka på affären i alla fall. Och så måste jag bara vänta på att den här ska starta. Ja, jag kan inte ringa han innan. Allt blev typ kaos. Jag hittade inte det jag skulle. Så kom jag på fler saker. Förresten så är klockan typ 10 nu. Och det var ju rätt länge sedan vi åt lunch. Så jag tänkte att jag tar en billig sen då. Nu jag börjar bli lite hungrig. Så att jag får se om jag äter något mer matigt sen. Men jag ska äta milkshake också. Jag testar ett av de nya chipsen. Får vi se. Jag måste ju få veta om de är goda. Det är ju spännande. Jag har aldrig sett de här. Det luktar som något annat bacon snack som jag har ätit. Alltså jag gillar de flesta Pringles tror jag, men det känns lite konstigt med så bacon på Pringles, men jag kommer nog vänja mig för jag gillar baconsaker och jag gillar Pringles, men det känns lite konstigt för det är så annorlunda smak mot alla andra Pringles smaker jag ätit. Alltså det smakar ju verkligen inte typ ost eller paprika eller sour cream, men bara salt liksom. Det smakar ju verkligen alltså bacon. Mm. De är väldigt goda. Vad som är ännu godare. Men man måste ju ha lite olika ibland. Nej, måste man inte om man inte vill, men nu är min pizza klar, så nu tänker jag ta och se på någonting. Jag hoppas att min dator inte klångrar lika mycket idag som igår ifall ni har sett gårdagen. Men jag tror jag ska se kanske något house-avsnitt. Okej, då ska vi ta ut pizza. Oj, au. Okej, det där var inte jättelyckat då. Nu tänker jag i alla fall gå och kolla på house och äta min pizza. Och lite Trocadero för jag är svintörstig. Mums, mums, mums. Jag har förresten gifflar också, det hade jag glömt bort. Mums! Okej. Okej, jag ska inte göra någon himla crazy dance bara därför, men kolla. Jättemycket ostkrokar, nästan hela påsen, jag bara äter lite grann. Lite chips, inte så mycket för jag äter nästan alltihop. Alltså jag köpte dem förra veckan, för typ mer än en vecka sedan. Och så gifflar. Jag äter typ 5 stycken eller något. Det är lite mer än halva påsen kvar. Yes! Timmen upp. Då häller jag bara upp dricka och sen ska jag kolla på serie så ses vi snart. Lyckat. Ja. Ja, okej. Jag tänkte göra en snygg shot när jag häller upp drickan i mitt jättefina glas. Och så spiller jag bara ut massa. Hoppas inte det kommer på pizzan. Nej, jag tror inte det kommer på pizzan. Det var bara det. Häller ut allt. Och sen får jag inte ens på locket på sugröret när jag väl ska i på det. Okej. Jag är inte bra på det här med att göra snygga shots. Men jag får träna på det, tror jag. Jag råkar trycka ihop drickan för mycket för att jag höll i den med en hand. Jag kanske borde ha ställt er på ett stativ om jag ska hålla på med sådana där saker. Ja. Man ska inte hälla en stor dricka med en hand. Man ska ta båda händerna, okej? Okay? Ja. Nu vet ni det. Jag skämtar bara. Hej. Klockan är typ 12. Så jag tänkte att jag ska göra min milkshake nu. Eftersom att jag vet ju inte när min kille kommer hem och ska sova. Och liksom det låter jättehögt. Ja, jag får försöka göra kort också så inte mina grannar. Just det, jag glömde köpa mjölk. Men min kille hade så. Jag tar lite. Bestämmer mig för att Marcus. Okej, jag var nog inte så bra på det här. Nej, det blir fint ändå. Coolt det ser ut. Nu kommer det vara svårare att diska. Men se nu. Det kommer bli så häftigt.
Nu hoppas jag de är goda också. Jag går på att jag kan ha lite chokladsås uppe på också, det blir fint. Ja, jag vill ha lite. Titta. Nu har jag ett ännu snyggare. Okej, titta. Gott det ser ut. Nu ska vi titta på det. Åh, oh, men det blir nog bra. Det är bara att slippa det rosa. Du måste ta det rosa. Mhm. Det vill jag inte. Vi kom på att Marcus inte tål banan, så han kunde inte dricka upp så mycket. Då började klia i hans hals. Det var ingen bra milkshake för han. Han tycker den var god. Och det var inte så jättemycket banan, så jag tror han överlever. Och jag har lite... Han äter ostbollar. Vad är det på grisen? Hej, Marcus har precis gått och lagt sig. Alltså han har inte somnat, han har precis gått och lagt sig. Så jag tänkte bara avsluta den här vloggen. Och nu håller jag på att syra. Jag tänkte såklart det, och sen så tror jag ska gå och lägga mig, för klockan är... Vi ses i nästa video. Hej då!